Alltså hur snygg blev inte min tavelvägg? Jag är så nöjd. Alltså det var helt blankt här innan. Nu har jag fyllt det med tavlor, eller i alla fall börjat fylla det. Om du vill veta hur du kan göra en sån här tavelvägg, du ska få mina bästa tips på det. Stanna kvar så kommer du få veta det nu. Hej på er! Välkomna ska ni vara till min kanal. Om du inte redan gör det och om du tycker om det här klippet så får du jättegärna prenumerera på min kanal My Bohemian Mess. Join the family, var med och få notiser direkt i din YouTube-app när jag lägger upp nya klipp. Och idag så kommer jag göra någonting åt den tomma väggen här bakom mig. Ända sedan jag flyttade in i den här lägenheten så har jag längtat efter att få göra en stor tavelvägg bakom, eller över den här soffan heter det. Jag har samlat på mig inspiration från appen Pinterest. Då har jag samlat på mig inspiration på olika tavelväggar, hur det kan sitta. Och sen också även en metod som är att man klipper ut formerna på tavlorna i papper. Och sen sätter upp de här pappersbitarna först på väggen. Och det gör man för att se hur tavelväggen kan se ut. Och hur tavlorna ska sitta innan man börjar spika och testa sig fram. Och sen gör jag det också för att jag vill att tavlorna ska sitta ganska tätt ihop. Jag vill inte att det ska vara ett stort mellanrum. Utan jag tänker att så småningom, kanske inte idag, men så småningom så vill jag täcka nästan hela väggen över soffan med tavlor. Nästan hela vägen upp till taket. Och då vill jag att det ska sitta ganska tätt så att det ser riktigt nice ut. Jag kommer ha målade tavlor, målningar alltså. Jag kommer också ha en annan litografi som ett slags tryck som jag har fyndat på second hand. Den här har jag fyndat på Erikshjälpen. Och så kommer jag även ha med det här fotot. Det här är ett fantastiskt snyggt foto som min kusin Stina Kinnebeck har tagit när hon var på resa i Australien. Kolla på den. Nu speglas det så mycket i den, men du ser hur snygg den är. Det här är på någon slags tourguide som har på sig en hatt och röker samtidigt. Riktigt snygg. Den ska få med här också på väggen. Så att jag sätter igång nu. Jag kommer börja lägga ut tavlorna först på golvet. Så jag ser vilka som funkar ihop. Sen så ser jag ju till så att det finns utklippt papper för varje tavla. Och sen så börjar jag sätta upp det på väggen. Så vi kör igång. Jag börjar med att lägga ut tavlorna alltså på golvet och det underlättar om du har en mjuk matta då under så att de inte riskerar att skadas. Och som du ser här, alltså det är ganska mycket pyssel med att få till den här konstellationen. Alltså tänk dig att det är som att du spelar ett Tetris och att du samtidigt vill att det ska bli snyggt. Det är inte så lätt så att jag ändrade mig flera gånger, flyttade om ganska mycket. Därefter såg jag till att de utklippta pappersbitarna låg ute på tavlorna. Då blir det mycket lättare att hitta dem sen. Jag har klippt ut i byggpapp för det är det hemma. Men det måste man inte göra. Du kan ta vilket papper som helst. Jag har också gjort ett hål i pappret där spiken ska spikas in. Just för den tavlan. För den kan ju sitta på lite olika ställen på baksidan. Beroende på vart på tavlans baksida som kroken eller snöret är. För att spara så mycket av tapeten och väggen så använder jag maskeringstejp för att tejpa upp de här bitarna. Och jag börjar helt enkelt i ena kanten, ser så att det sitter på en snygg höjd. Jag väljer att hålla underkanten rak. Och det här finns väl många sätt att göra det mer proffsigt på. Jag hittade som en linje i tapeten som jag kunde följa. Efter att jag satt upp alla så såg jag självklart att de sitter alldeles för mycket åt vänster. Det kanske du också ser. Det blir inte centrerat och snyggt över soffan. Vad gör man då? Jo, då är det bara att flytta om de här. Och då flyttade jag allihopa lite till höger. Och tänk vad mycket jobb man sparar egentligen på det här sättet. Än att jag skulle börjat spika upp en tavla och gjort den här konstellationen. För att sen behöva dra ut alla spikar och spika om det igen.
Sen började jag spika in spikar i hålen som jag har gjort i papperna. Det här rekommenderar jag verkligen att göra också. Det blev supersmidigt och på vissa av tavlorna så använde jag skruv för att vara lite tyngre tavlor. Efter det så är det bara att försiktigt ta bort ett av pappersarken och ersätta det med tavlan som ska hänga där. Och sen fortsätta så på resten av väggen. Tavlorna börjar komma på sin plats och då ser man ganska direkt om det är så att mellanrummet är lite för litet eller lite för stort mellan vissa av tavlorna. Och det åtgärdade jag genom att dra åt tråden på baksidan på vissa av tavlorna. Som du ser före och efter. Jag blev jättenöjd med resultatet. Jag valde att över den runda spegeln sätta upp en annan liten spegel och ett par renhorn som jag hade hemma. Jag tyckte det passade mycket bättre. Jag blev så nöjd med resultatet av den här tavelväggen. Det kunde inte ha gått bättre. Det gick jättesmidigt. Och jag tyckte verkligen om det här att man satte upp pappret först. Det underlättade jättemycket och man behövde inte göra massa onödiga hål. Och man kunde verkligen få en överblick på hur väggen skulle se ut. Jag tänker ju att jag kan fylla på den här allt eftersom att jag antingen målar egna tavlor, gör nya alltså, eller om jag köper nya som jag vill hänga upp här. Men det här är liksom en bra bas och jag tycker om i alla fall avståndet mellan dem, att det är ganska liksom tätt. Hoppas du tyckte om det här klippet. Om du gjorde det så får du jättegärna gilla det. Kommentera här under om det är så att du vill att jag gör något liknande sånt här igen. Och glöm inte att prenumerera på kanalen också, My Bohemian Mess. Jag heter likadant på Instagram och på Facebook så du får jättegärna följa mig där också. Och sprid min kanal vidare till nära och kära så mycket du bara kan och vill. The more the merrier, liksom joina familjen, det är väl fantastiskt roligt. Ni får ha det så bra så hörs vi snart igen. Hej då!